Dagbok, postkom. Ibland undrar jag varför jag inte har en blogg istället. 9.00. Jag vaknar upp till mina lägkamraters rop om att frukosten är klar. När jag drar undan tältduken möts jag av en samling slitna läger och skrothögar som utgör Camp Coral. Efter en snabb måltid drar vi på oss gasmaskerna och beger oss mot Rendezvous för att anmäla oss till Airsoft-turneringen. På vägen passerar vi ett par morgonpigga konventare som har tagit sig ett morgondopp i Lake Curies grönskimrande vatten. En timme senare sitter jag och Charlie vid bardisken på Molotovs medan våra vänner är på patineringsworkshop. Vi sitter och diskuterar ett av seminarierna när ett gäng Mad Max-klädda personer kommer fram och frågar om vi vill spela Arrow Tag. 14.00. Vi åt lunch medan vi kollar på alla häftiga fordon. Vi fick till och med åka på taket i en av bilarna hela vägen bort till Lego där alla Airsoft-spel äger rum. Vi blev rekryterade att pröva något nytt som heter Turf Hunt. Superkul. 21.30. Jag var borta vid scenen och lyssnade på banden. Och såg på eldshowen. Ja, den var jättebra, men jag hinner inte skriva mer nu för vi ska hinna måla oss innan UV-ravet. Peace out. Hank the Tank. Hej, jag heter Sanna Vårenma och är en av arrangörerna för Postkom som vi arrangerar. Och alla bilder därifrån var från förra årets konvent som var vårt första. Postkom är ett postapokalyptiskt utomhuskonvent i ett kalkbrott som heter Forsby som ligger mellan Katrineholm och Eskilstuna i Sörmland. På vårt konvent så har vi fokus på umgänge. Det är lite som ett prolog fast med lite andra teman också förutom live och rollspel och liknande. Och vi tycker det är viktigt med umgänge, utveckling och med upplevelser. Att man ska kunna kombinera det här i häftiga miljöer. Och tanken är att, precis som en prolog, att vi skapar innehållet tillsammans. Så det är både ni som deltagare som kommer på programpunkter som ni vill vara med och bidra med. Och vi som arrangörer som ser till att ni kan göra det här och också kommer med vissa egna idéer. Och just nu ligger vår hemsida nere, men den kommer upp snart inom kort. Och jag och en annan arrangör kommer att finnas här bakom och jättegärna prata om mer om Postkom om ni vill veta mer. Och vi finns ju här såklart hela helgen också.